överallt. Och idag har vi har öppnat en konsthall på Stora torget här. Och idag har Artspektakler varit här och målat. De övriga dagarna så är det lite mer lågmält och då har vi ett pågående samtal här, för vi har ett café och så har vi ett frågeformulär som vi använder när vi möter människor, och vi uppmuntrar dem att svara på det, och så uppmuntrar vi dem också att skriva en önskan och sätta i önsketrädet och sätta häftstift i demokratistolen för att visa att demokratin har utrymme för alla människor. Och idag har Magnus då, Spektakulär Magnus, har ju gjort tre kapitel. Han har målat tre omgångar till musik. Jag har precis gjort en performance här på Stora torget. Jag tror det är en performance som aldrig har gjorts något liknande. Jag har alltså målat till metallmusik. Det här är ju som en slags katalysis för mig. Alltså jag målar ut känslor och man kan se bilder av människor här. Det kanske är människor som jag ser på torget här, va. Jag tycker ändå de är ganska ljusa bilderna och sånt. Man, det känns bara förlösande. Jag har gjort de här tre bilderna och just nu är jag väldigt nöjd, alltså. Jag har haft väldigt kul idag. Mycket publik och publiken verkar uppskatta det. Och det har varit show. Jag är jättenöjd med showen. Det kan vara intressant att veta att de målningarna kommer att hamna söndagen den 11 augusti, så kommer de att hamna i domkyrkan då vi kommer att ha en stor avslutning för alla konstnärer och andra som har varit här under de här två veckorna. Så det har varit en bra dag, mycket folk, ja. Regn och sol, ja. Härligt, ja. Skurat färg. Ja. Tack Magnus. Tack. Ja. Och alla. Alla andra. Thank you very much!